Då är det lopp 5, V64 2CH-maskin det handlar om. 11 hästar bakom bilen, klart för start. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens femte lopp. Vi har mot ledning 4 Ocean Face, närmast följd av 5 Dragon Firefly. Med som tredje följer 7 Dragon Powerfly. Vi har sen på innerspår 1 Campino Sisu. Längre ner på innerspår följer sen 6 Lotus Celebrity, galopp för 11 Making It Easy. Sen följer med i andra spår 10 Ripley LB. Har det sin rygg 2 El Corazon. I täten ser vi 4 Ocean Face. 500 meter passeras på 14,8. Rygg på ledaren följer 5 Dragon Firefly. Och först i andra spår har vi 7 Dragon Powerfly. Fram via tredje spår 2 El Corazon. Ut på slutvarvet med 4 Ocean Face, 7 Dragon Powerfly och i tredje spår 2 El Corazon. Vi har rygg på ledaren 5 Dragon Firefly, har det sin rygg 1 Campino Sisu i andra spår där 6 Lotus och Liberty. Sen följer 3 Bionicle Man, 10 Ripley LB, sen har vi en avancerande 9 Larocque Brodde, sen har vi 11 Making It Easy och 12 Vestibon Nostalgi. Vi ser dem ute nu på den sista bort till långsidan upp mot varvning. Ett varv som ledande 4 Ocean Face baserat på 14,1. I kön galopperar 11 Making It Easy. Vi har dem här med ett halvvarv till mål. 4 Ocean Face, 2 El Corazon. Vi har sen paret 5 Dragon Firefly och 7 Dragon Powerfly. Och i tredje spår en avancerande 9 Larocque Brodde. Drygt 300 meter till mål för ledande 4 Ocean Face. Snett på utsidan 2 El Corazon. Via tredje spår, det går lopp för 7 Dragon Powerfly. Vi har via tredje spår 9 Larocque Brodde. Men in på upploppet 4 Ocean Face. Går undan närmast följd av 2 El Corazon. 9 Larocque Brodde. Mindre än 100 meter till mål. I 10-15 meters ledning ser vi 4 Ocean Face. Och vi får ett mål. 4 Ocean Face. Erik Adielsson. Diskvalificerad.